Här får man inte vara stadsbuss, om man ska under viadukten och kanske inte heller känna sig hängig, eftersom folk har avrättats genom hängning här i backen. Det gäller i vilket fall att inte vara fattig och inte heller sjuk. Det är ju bekant både då och nu, att det är klart trevligare att vara rik och frisk än fattig och sjuk. Platsen här heter Hospitalsängen och här har det legat ett hus till i denna stil i vinkel, mot kvarvarande byggnader. och det har bott fattiga och sjuka här sedan 1700-talet. Lagom långt från staden för att dessa inte skulle synas i staden eller smitta uddevallaborna. Hospitalsängen eller borde vi kanske då istället säga Hospitalsängen. Inrättningen var igång som fattighus från 1768 och fram till att Österängen kom i bruk 1906 och sedan blev prioriteringen inte fattiga längre utan människor med smittsamma sjukdomar. I en tid då det var trångbott, så behövdes det verkligen isolering på epidemisjukhus samtidigt som grupper som avvek från normen skulle ha sina egna samhällen på mentalsjukhus och andra institutioner. Det är klart det var nog lätt att bli smittad av ytterligare sjukdomar än enbart den som patienten hade kommit in för på ett epidemisjukhus, liksom att det var lätt att psykiska sjukdomar förvärrades på ett mentalsjukhus, med tanke på den omgivande miljön. Kappel är inte bara präglat av sjukdomar, som spanska sjukan och kolera, utan även av död. Här i packen har avrättningar skett, sedan dessa flyttade hit då Galliberget blev Skansberget på 1600-talet. Det var ju viktigt att avrättningsplatserna syntes och att män som dinglade i galgen fick hänga där, som avskräckande exempel. Här fungerade detta väl, för vägen mot Göteborg gick här i, kappel i backen. Kanske stod galgen där Uddevallas äldsta bevarade skolbyggnad, den före detta skolan sedan 1878 ligger. Det lär spöka här omkring i vilket fall då det finns mycket sjukdom och död i detta område. Här ligger kyrkogård, som kan vara anlagd redan på 1700-talet. Begravningar dock har förekommit här långt fram i tiden men upphörde definitivt 1905, då kyrkan övertog kyrkogården från fattigförsörjningsdirektionen, då kyrkogården tidigare lydde under fattighuset. Vid denna tid hade bebyggelsen börjat krypa allt närmare kyrkogården. Den kallas kolera kyrkogården. även om nog bara ett mindre antal av 1834 års kolera offer ligger begravda här, utan flertalet ligger nog på Norra kyrkogården vi kommer nu till det sedan 1967 existerade naturreservatet Emmaus. Ett reservat på hela 26 hektar, med blandskog, med bland annat tall, men även ek, och alm, och bok och ask. Och inom området finns det växter som skokstar, underviol och trolldruva. Lantgården här den började som ett torp som sedan vid mitten av 1700-talet utvecklades till ett landeri. Vid slutet av 1800-talet uppfördes huvudbyggnaden här, kallad Gula Villan. Förmodligen var det riksdagsledamoten och även landshövdingen Fredrik Pettersson, som lät uppföra denna byggnad i Schweiz stil. Villan är dock rivningshotad, då den sedan länge står outhyrd, samtidigt som byggnaden är i ett betydande behov av renovering. Det är ingen bra kombination för ett hus att stå oanvänt och dessutom vara i stort behov av renovering. Då blir den lätt ett lovligt byte för grävskoporna. Kommunen har förvaltat anläggningen Emmaus lantgård sedan 1965 och den är mycket populär att besöka, inte minst bland barnen. Då det här under sommarsäsongen finns många lantliga aktiviteter just för barn Aktiviteter där barn möter och får lära känna djur. Gör en vandring på dagtid i detta fina naturreservat och passa på att titta på växter och djur, men vad jag har hört så ska du inte nattvandra här, då det sägs spöka i Gula Villan. Heller böcker kunna flyga och genomskinliga personer från en gången tid kunna visa sig. Det mesta verkar kunna visa sig inom området, utom stadsbussarna förstås, som ju inte kan komma under viadukten under järnvägen vid Sörkälleparken.